Staffan Krovall saknas idag och Marcus Svensson anmäls till truppen. Hur är det med Staffan först och främst? Ja, det är tråkigt att han inte kan vara med ikväll. Han hade velat vara med såklart. Men det är såna saker som händer i ett lag under en lång turnering och speciellt en tuff turnering som vi har haft ett ganska tufft schema här. Så tyvärr att Staffan kan inte vara med ikväll, så jag får hoppas att rehabiliteringen fungerar och att han kan vara med i en kvartsfinal. Mm. Och inför kvartsfinalen lite grann, så om man tittar andra gruppen så har vi Finland, Vitryssland, Ryssland och USA i toppen där. Vilket lag av dem har varit bäst hittills, tycker du? Oj, jag tycker USA startade väldigt, väldigt bra och just nu så känns det som att Finland är väldigt starka, speciellt defensivt. Vi har ju sett att de har hållit nollan i många matcher och oavsett vilket motstånd vi kommer få, USA, Ryssland och Finland som det verkar just nu, en liten outsider där med Vitryssland, så kommer det vara en tuff motståndare i en kvartsfinal att snacka om. Och det ska det vara också i en VM-turnering. Vi kommer se till att oavsett vilka vi möter förbereda oss på bästa sätt och scouta de motståndare vi får och vara förberedda på bästa sätt. Och blir det Finland så ställs ni då mot Pekarinne också. Och vad kan du säga om han som målvakt? Ja, det är ju en världsmålvakt. Det är inget snack om att det är en väldigt bra målvakt. Men det är inte bara en motståndare som kommer försöka slå oss, utan det är ju flera. Och speciellt har de ju ett system som är väldigt, väldigt defensivt inriktat. De har en ikuggad system från ja, hela 16 hela vägen upp till 16-landslag, hela vägen upp till A-landslaget. Så att, det är en tuff motståndare, en tuff nöt att knäcka, och Rinne är ju en del av det. Tack så mycket.